Ja grabbar, vi kör lite uppvärmning, löper utan boll, lite fram och tillbaka och lite övningar kör vi. Vi befinner oss på Dackevallen i Falerum, där vi äntligen har fått igång fotbollsverksamhet igen. Det har varit nedlagt sedan 2016. Så fick vi en kontakt som frågade om de fick dra igång ett lag igen och hela styrelsen tyckte att det var kul. Nu är vi äntligen igång, de har haft seriepremiär borta mot Malmen. Och hemmapremiären kommer vara 7 augusti på Dackevallen. 7 augusti så kommer vi fira att Falun CF fyller 100 år. Och där hoppas vi kunna få många som kommer hit och många som vill vara med och hjälpa till. Det är bara bra ord från folk som tycker det är kul att vi har dragit igång och fått igång en verksamhet igen. Och hoppas väl på att kunna utöka det med andra aktiviteter än bara fotboll. Vi spånar och vi är öppna för förslag. Så den som vill göra någonting i Falun får jättegärna ta kontakt med oss på i Falun CF för att starta upp någonting. Men vi har fått mycket pengar genom åren av Åtvidaberg Sparbank. De har alltid varit och stöttat ekonomiskt här nere. Och det är ju så vi har kunnat köpa nya mål, vi kan hålla planen bra. Vi kan köpa nya pumpar om de går sönder till bevattningen och dylikt och hålla anläggningen så gott det går. Ja, utan ekonomisk stöd från sponsorer och speciellt banken så skulle vi ju inte klara att överleva.